Tja Mickis! Tja! Du har blivit kaffeansvarig. Ja, jag har det. Och tydligen så här smörbullängd också. Ja, smörlängd. Det är Smörlängd. klart de ska ha. Ja, det är klart. Idag är de på tomten och ska gjuta. Ja, jag hörde ju något om att jag kunde fylla på till. Men får jag inte det nu? Alltså det var lite så här, ta med dig oömma kläder om du vill hjälpa till. Okej. Har du oömma kläder? Alltså jag har nog inga oömma kläder. Nej. Vad är det? Alltså typ Säger så man här... oömma? Nej, jag har ingen aning. Alltså, Nej men alltså lite kläder som kan bli skitiga. Liksom. Ja, men alla kläder kan bli skitiga. Det går väl att tvätta, eller? Ja, kanske inte då cementen om man. Nej. Om jag typ Typ hade av en... de skorna liksom. Som Ja, men det här är lugnt. Det är ju mina slit- och slängskor. Ja. Ja, så lite oömma kläder har jag. Kanske jag kan få hjälpa till lite grann. Ja. Kul. Ja, vi åker bort nu. Vi åker bort. Jag tror de väntar på oss. Ja. Och så är de sugna på smörlängden. Ja. Känslan då? Ja, coolt. Det är en bil där. Jag har ju inte sett så mycket, men det kommer ju låta här. Så frågan är ju hur mycket vi kommer... Ja, men jag tror inte det låter så mycket där uppe de ljudet. Nej, okej. Eller ja, lite grann kanske. Ja, men så då vet ni det. Att det kan bli lite dåligt ljud. Ja. Jag tänkte skrämma dig. Nej, bara hör allt. Här händer det grejer. Ja. Nej, det är lugnt. Hur går det, Pelle? Ja, det går jättebra. Ja. Vi kan fortsätta lite till, Klasse. Alla har du kört mellan väggen. Jo, det går bra. Där uppe. Du har i alla fall gummistövlar på dig. Nu ser det ju stort ut. Eller hur? Ja, men när man ser det så här, jag tror att det är när du är i det. Så får du inte den här... Alltså nu kan jag ju jämföra liksom med ett hus som står där. Ja. Att det är ju stort. Det här är ju liksom bara... Det här är ju 2 våningar, eller? Nej, det är det inte. Det är bara källare. Ja, precis. Ja, just det. Det är det ju faktiskt. Vad sjukt. Ja, shit. Det ska du ha 2 våningar till. Det är ju kommer sjukt bli, stort. Det kommer bli högt. Ja, men utgången på baksidan kommer ju liksom vara här så att det går ut. Ja, så att det liksom är parallellt med den gräsmattan. Exakt. Nej, det är så galet. Jag vill gå upp och titta, men jag har inte varit uppe en enda gång här uppe. Är det sant? Nej. Vad sjukt. Ja, men vi måste prata lite vad vi ska göra här då. Ja, alltså nu eller? Nej, men jag var ju här i veckan och pratade med en trädgårdsdesigner. Ja! Eller Och egentligen, ja, trädgårdsdesigner är han ju, för han gör det i Jag har inte hört det. 3D alltså. Ja, En visualisering. okej. Vad vill han göra då? Ja, vad vill vi göra? Det är ju mer det. Jaha, Nu har jag vet ju berättat inte. för honom vad jag vill. Ja. Då kan jag berätta för dig. Ja, vad du vill Ja. och vad det blir. Precis. Jag är ju ganska Ja. ointresserad av det. Jag är ledsen, men jag vill bara att det ska vara snyggt. Ja, precis. Ja. Content-skapande. Jag sparar till våran bok som jag ska göra. Ja. Du kommer vara glad för det här sen. Jag kommer vara jätteglad för. Ja. Men alltså vilken bakgård vi får. Ja. Skämtar du eller? Nej, jag vet. Den blir ganska stor. Den är jättestor. Ja. Den ska alltså gå från huskanten där kan man tänka. Yes. Och hela vägen dit i våran tomt. Japp, Oj, vi får ju jättestort. jag vet. Men för att det här ska ske så behöver vi komplettera bygglovet med ganska mycket grejer. Men vadå, det är ju fortfarande våran tomt. Vi Ja, får ja, göra absolut. vad vi vill här. Absolut. Ja, Nej, inte men då- vad vi vill. Men hur får man inte det? Ja, jag vet. Men vad är det vi ska ha bygglov för? Det För att det göra en gräsmatta? Ja, men grejen är, just nu i bygglovet så är det en fransk balkong på baksidan. Som går ut. Vadå fransk balkong? Det är en fransk balkong. Det är inte en utgång till en altan. Varför inte? För att vi ville få igenom bygglovet utan att hålla på och krångla. Så det här skulle vi ansöka om senare. Ja, men det måste de ju fatta att man vill ha en altanutgång. Ja, det fattar Hur ska vi de. annars komma ut i tomten? Ja, det gör de. Ja. Men problemet blir att altanen kanske går lite högre än 50 centimeter som bara är tillåtet. Då måste vi söka. Så då blir det som en mur neråt. Om man säger här är hörnet
Om då altanen går där så kommer det Okej. Jag fattar. bli en kant. Liksom. Ja. Så det är egentligen det vi behöver få till. Så vi letar faktiskt någon som kan... Jobbar och kan godkänna bygglov. Ja, exakt. Som bara behöver stämpla. Ja. Där vi letar ju någon som egentligen kan rita från de visualiseringar vi gör nu. Din telefon ringer också. Jag vet. Ja. Att de kan göra ett bygglov. Är det kaffe där? Ni vill ju inte ha kaffe? Ja, nej, skit i det. Nej men, Det är bullar! det är bullar! Gå och ta bullen nu! En så jävla sköna Pelle och Klasse. Ja, men alltså så säger de att de inte vill ha kaffe. Ja. Och sen så blir de jätteglada när de tror att de ska få kaffe. Eller hur? Och vi köpte ju ingenting nu. Nej, Det var inget bra. förbannat. Fan Pelle. Ja. I alla fall, någon som kan rita ihop bygglovet från renderingarna vi gör utvändigt då. Ja, Så att vi till får att till- man... Ja. Då vill vi vill ju fylla det här med trall egentligen. Ända upp till typ den här nivån. Och här någonstans ska swimspot vara. Så då behöver vi gjuta där senare. Utgången här, då har vi ju diskuterat på om man skulle, alltså den blir ju i den här höjden. Ja. Om man ska ha en pergola. Ja, jag är ju... Så att du förlänger Jag vet, vardagsrummet. men så här är det ju. Du vill ju gärna ha en med glas. Och jag tycker att det ser ut som en kuvös. Vi har redan pratat om det här. Jag tycker fortfarande att det ser ut som en kuvös. Eller typ så här, du har satt ett växthus bredvid ditt hus. Nej men det är inte det du ska ha. Jo, Du fast ska jag ha vill en inte skön ha det. soffa, en lounge Ja. och så ska vi ha den här rackaren. Den här ska vi sätta fast där inne då. Den här gamla Husqvarna-spisen. Så att du kan värma på där. Nej, jag vet inte. Men jag vill fortfarande inte ha glas. Jag tycker inte det ser snyggt ut. Okej. Ja. Jag tycker att vi kör en sån här, du vet, som man kan ha på sommaren. En att det är öppen. trä, ja precis. Och så hänger man och så här, du vet, tyg som Mikaela, hänger. det hade jag tänkt göra här uppe. Jaha, hur många pergolar ska du ha? Ska du ha flera? Varför inte? Ja, men jag tycker, vi får se. Men jag tycker fortfarande att det ser ut som en kuvös. Alltså det är typ så här, det ser ut som en växthus eller en kuvös. Jag gillar inte den tanken. Vad tycker tittarna? Ja, men här får inte alla bara, alltså nu, det måste ju vi välja. Ja, Med andra är ord det. jag. så är det. Men visst blir det väldigt mycket större här än vad du hade Ja, tänkt? mycket. Alltså jag trodde ju så här att vi skulle få plats med ett swimspa och sen är det ingenting mer. Nej. Jag trodde det. Men hur kunde jag tro det? Jag vet inte. För nu känns det, alltså, känns det som vi kan ha värsta lek. Barnen kan leka här. Vi kan ha swimspa. Alltså vi får plats med jättemycket. Ja, Det trodde inte jag. precis. Det är ju en win. Och huset bakom dig, Ja. det ska vi byta fasad på. Men det är Ja. lite så här. Vad Vi gör vi gör ens det med det här? sen. Ja, och vad gör vi ens med det här? Kan vi inte bara måla det då? Jag så tänker, det är lite snyggare jag tänker än på rött. ett kontor eller något. Ja, men lite snyggare än rött vill jag ha. Ja, men vi ska byta fasad. Ja, jag vet, men om du säger att vi ska göra det sen, då tänker jag tills att det här huset ändå är klart. Ja, Kan men vi bara måla det tror svart? Ja. Alltså bara så att det kan inte vara ett rött hus mitt med ett jättefint Nej, men hus. vi kan inte lägga tid på målare. Nej, men jag kan väl måla det då? Ja, men det är för fasiken ruttet utvändigt. Ja, men om vi bara målar det lite snabbt. Alltså så här, så kan vi, så att det ändå är svart. Om vi ska vänta ett tag. Jag kan ju göra det. Ja, gör det. Ja. Mission Mickis. Ja, det är väl bara slipa lite och sen målar man. Ja, Tänker jag. Ja. Jag ringer pappa och frågar. Gud vad roligt. eller hur? Ska vi gå ner och se om de gillar bullen? Ja, det gör vi. Carolina hette hon, va? Vem? På Leka. Yes! Som ni ska ta kontakt med. Riktigt. Angående återfyllnaden. Ja just det, det måste man ju, annars blir det livsfarligt här. Ja. Ja, men det Blir det Bra det här. bra det här eller? Ja, Ja. det blir det. duktig ni. Vi Ja. börjar bli lite ledsna. Börjar ni? Ja, men över det? att ert jobb börjar bli klart. Vi gillar ju er. Ja, Ja, men jag tänker du kan ju komma hit ändå ibland ja, Ja. gärna. och hänga lite. Det gör jag Ja. jättegärna. Ja. Ja, men bygga lite trall sen. Mickis behöver måla om huset här uppe Ja, sen. ja. Ja, men det tänkte är du klart kan jag komma kommer. med. Ja, Klart vi kommer. perfekt. Men då misstänker jag att det enda betalning man får då är det pizza och en öl. Ja, Ja, det är men det. det är Lite faktiskt vin, det en är middag. väldigt länge sedan jag var med om den där typen Ja, av men betalning. precis. Man liksom flytthjälp, pizza, öl, Ja. inflyttningsfest. Men ni Det är vet inte ganska om att ni trevligt. kommer få betalt till pizza och öl här heller? Eller? Nej, det var ju det ja. Har vi inte sagt det? Det är så här. Nej, många pizzor. det tror jag inte. Tycker ni att jag ser lite skräckslagen ut nu eller? Då... Klasse, pizza och öl som betalning för resten av jobbet. Ja, det räcker. Ja. Ja, hela livet ut. Nej, det är så kul att se det här växa upp nu. Ja. Ja, men nu rullar det på. Det gör ju verkligen. Så ja, jag ska gissa på i slutet av nästa vecka.
nästa. Torsdag, fredag börjar vi igen. Eller något sånt. Med nästa vägg. Ja, Och sen kör vi på det. coolt. Och nästa vägg är då Det är det som ska upp då. Jag hade här fått också, va? Ja, en bit in Ja. där. Precis. Och sen ser det upp där. Så att det är ju förhållandevis lite. Ja. Men ja. Men de här frigolitgrejerna sitter fast, eller sitter kvar? Ja, det ska sitta kvar Det sen. sitter kvar. Sen är det enligt... Ja, så ska ju innerväggen där egentligen strippas. Vad är Men det, alltså tas bort frigoliten på. Aha. Men det är ju för att väggtjockleken. Men det får ju ni göra. Alltså jag vet inte. Nej, men det behöver man väl inte göra? Nej, man måste inte göra det. Nej. Men det är ju om man vill utnyttja ytterligare några centimeter. Men fördelen med att det där nu sitter, det är att då kan man bara skruva en gips i det där. Eller man kan ju putsa de där väggarna Ja, också om man vill. Ja, nice. Jag tycker Så det att- kan sitta. Så det finns ingen... Alltså, Vi har ingen faktiskt inte bestämt vad det ska vara där. Var? På väggarna i garaget. Nej. garaget, känner jag. Nej. Kan man inte bara köra typ så att det ser ut som betong där? Jo, alltså man kan putsa det med gipsbruk. Ja. Ja. Så lite, Lite rough. industri Ja. rough. Det kan du göra Absolut. samtidigt som du målar huset. Pelle, Det är det. Pelle, ska du hjälpa mig då? Jag skickar över. I våran familj, då är det Åsa som målar. Skickar du allt med invändigt. Åsa Ja, eller Tydligen i Åsa? våran familj så är det Mickis som målar. Ja. Ja, Och men jag kommer tror från att det släktet. Ja, men jag tror att jag gör det riktigt bra. Och Jag har det i och Åsa blodet. tror jag. ja det är definitivt. Så är det. Kul. Jag har det också i blodet. Morfar. Ja, gör det Så då. är det. Nej, du Och du har tycker att du är tagit på det så där. förbannat bra. Ja, Ja. är du så jävla bra? Det kan väl du göra det? Gubbarna kommer blåsa på här nu. Ja, fan vad duktiga de är. Känner du dig klar? Ja, Har du gått igenom? det regnar. Du och jag borde diskutera mer framåt hur hela parkeringsplatsen kan se Ja. med murar och allting. Ja. Jag har ju gått igenom det med designen egentligen. Jag tror att det är det som krävs. Alltså jag tror att jag... Du måste se bilder. Ja, men jag tror att jag inte har några idéer i så. För jag är inte så himla så här... Nej. Alltså det är som jag har sagt tidigare, jag ser inte såna här grejer framför mig. Nej. Det är jättesvårt. Jag kan inte visualisera, jag vill se en bild och då kan jag säga så här, ja, eller nej. Alltså lite så. Ja, det är Är så de det är. rena nu, brillorna? Ja. Snabba Bättre. briller. Ja, eller hur? Ja. Ser cool ut. Ja. Klasse sa det att det ser ut som att jag ska ut på störtloppsrace. Ja, lite så. Faktiskt. Ja, Ja, men grymt. Ni får köra på här. Ja. vi kör på. Ja, Vi hundra. hörs. Vi hörs. Vi hörs. Kul! Får jag börja med att berätta lite nyheter? Jag börjar ju nämna det att en... Är du andfådd? Lite. Jag var ute och gick lite. Vad händer? Du gick till bilen? Jag har ju fram haft och tillbaka. corona under julen. Det var ju länge sedan. Det är länge sedan. Ska du Men sitta det- så här nära? Du känns lite obehagligt nära. Du Nej, jag är inne i din space. Du är inne i min space. Ja, Mickis ville gå runt med en rockring. Så här, tejpade huvudet och så rockring runt så ingen kommer nära henne. Nej, men jag tycker att det är så här, jag har mitt space, du har ditt. Liksom, let's keep it there. Ja, vad så vill du kan berätta? jag. Det jag skulle berätta var att jag berättade ju om att en designer ska egentligen göra allt utvändigt så vi får fina renderingar på det som händer utvändigt och du ska få bestämma det här tyckte jag var fint eller det här. Ja. Men, kommer du ihåg att vi gjorde AR och VR Ja, med Mixteam? Yoto. Yoto? Yoto! Okej, fortsätt. Nej men de har kommit väldigt, väldigt långt och de har skickat en preview. Va? Redan nu? Jag har ju visat den för dig. Jaha, okej, det var den nu vi fick igår. Ja. Ja, det var inte på utsidan, det var på insidan. Insidan. Ja, jag trodde du Ja. menade, alltså du pratade först om trädgårds någonting. Gjorde Ja, du inte det? precis. Men sen så kanske ni kommer ihåg att vi gjorde AR och VR med Mixteam. Ja, Och nu har de kommit väldigt mycket längre. Så vi har ju väntat egentligen att göra klart den. Det var ju ett så här grovskal som de gjorde till oss tidigare som vi visade upp. Men nu har de gjort det helt sjukt. Vi ska göra några kompletterande, men det ser jag fram emot att visa för er. ja. Herre Okej, för då blir det ju min verkligen Gud. så som vi vill ha. Ja. Och de ska även göra utsidan då, eller? Är det det du menar? Ja, det får jag väl försöka få dem att göra. Ja. Men i alla fall den här trädgårdsdesignen gör ju det första och så kan man skicka den filen till dem och så kanske de färdigställer. Så att vi kan gå runt. Men då får man kolla bara om man stoppar på sig de här VR-brillorna så man inte gör det bredvid ett stup. Ja, om vi är ute på tomten tänker du? Ja, Ja. va? Nej, gud vad farligt. Och här går man in i huset. Ja, Se upp men för vad kul. stupet. Vad kul. Vilket stup! Men ska vi börja köra lite frågor då? Det var ju inte jättemycket frågor. Nu räcker det. Det var inte jättemycket frågor, för det är mycket frågor vi redan har avhandlat. Alltså såhär, Ja, precis. ja, alltså det är ju mycket och sen så kanske det blir
Jag har någon mer typ där vi ska gå från start till vad vi är nu typ. Ja. Men vi gör det lite snabbt för jag tycker vi ändå har gått igenom det ganska mycket. Ja, men precis. Ja. Men jag kan köra några frågor som kom nu då. Och då var det Jens, vad blir ditt första onödiga köp? Har det redan hänt eller? Ja, det har hänt. Vad har du köpt nu? Men det är då? inget onödigt köp. Det är ett bra köp. Vad är det då? Jag har signat upp mig på en stark future. En stark varg. Va? Ni får googla. Vad är det för Det någonting? är världens snabbaste motocross. Nej men alltså du skämtar. Jag hoppas att du skämtar nu. Ja, Fy fan. Det där ska vi prata om sen. det får jag prata om sen. Okej, prata mer i detalj från början hur de olika stegen mot ett hus går till. Om man vill köpa en tomt som inte har ett bygglov på sig, hur vet man vad man får bygga till exempel? Alltså det är ju inte bara ett bygglov när man köper en tomt. Om du inte köper en Det tomt. finns ju där de har gjort ett färdigt bygge. Ja, men då måste du ju bygga alltså Men, det som de har ritat. Ofta så har du en tomt och så har du antingen en detaljplan eller så har du inte en detaljplan. Om man inte har en... Ja, men jag vet inte hur det funkar om man inte har en detaljplan. Då finns det så här områdesplaner. Så här. Ja, men här får du bygga det här för det här hela området. Men det är ju oftast ute i bushen eller bushen där men där är inte detaljplanerat. Här där vi bygger är det detaljplanerat och då står det så här. Du får bygga en platta på 120 kvadrat. Ja okej, det är bestämt liksom. Ja, då får man kolla upp det i den kommunen man ska köpa helt enkelt. Står du där och ska köpa en tomt och vet garanterat mäklaren om det finns en detaljplan och vad du får bygga. Ja. Och sen får du söka efter ett bygglov eller du får göra ett bygglov ut efter den detaljplanen. Ja. Så då finns det ju ändå en plan från början att så här, ungefär så här kan du bygga. Så att man får ju inte bara vara helt fritt och skicka in ett bygglov och så bara nej. Nej, Alltså det är inte så att man får ju... Vissa områden kan ju ha väldigt strikta grejer så här. Du får inte ha svart tak, du måste ha ett rött Ja tak. okej, men gud vad Jag hemskt. vet. Usch. Det är sjukt. Ja, men Ja. regler är Men regler. i alla fall stegen hur det funkar sen när man ska gå igenom allting, det är olika. Antingen så anställer du någon som gör allting eller så gör du allting själv. Och då är Som det, vi, och då tar då är det ju som 2 sagt, år. ja men då är det kan vi inte ens gå igenom här för då är det de här 3000 valen i allting. Ja, men exakt. Så det, ja, Då hade vi behövt sitta här några timmar. det hade vi behövt göra. Okej då. Blir det traditionellt eller smart elsystem i huset? Typ Plaid eller Schneiders Visser system. Jag vet inte ens vad det är. Plaid vet jag vad det är. Ja. Och det tänker vi väl? Vi ska ju ha ett smart hem. Men det är bara frågan om vilken nivå man ska lägga det på. Den elektriker som vi väljer, han jobbar väldigt mycket med Lutron. Okej. Tror jag heter. Jag har sagt fel många gånger. Luther tänker jag på i, vad heter det? Jag vet inte. Stålmannen? Nej, det är det. Skitsamma. Men det ska ju bli ett smart hem och det är framförallt för att få bort, vi ska ha väldigt mycket lampor överallt. Vi ska belysa. Men där har ju jag sagt att jag hade ju på mitt förra jobb, som jag sa, att då hade vi inga knappar. Och det gillade inte Nej, jag. men det ska vi ha. Vi ska ha knappar men du kanske och har kunna 4-5 styra. knappar som är bara så här scenarion. Ja, exakt. Ja, men så att länge du man så här, bara nu ska har vi en laga knapp. mat, nu ska vi mysa, nu ska vi göra Ja, men så länge vi har en knapp. För jag vill ha en knapp där jag ändå så här. Och så är det så här, du vet, något med internet. Man bara, okej, kul, jag kan inte ens tända lampan. Alltså lite sådana grejer tyckte jag inte om. För det var ju att internetet strulade på jobbet. Och då kunde liksom, jag skulle gå och kissa, då kunde inte ens jag tända lampan. Nej. Alltså det var inte nice. Ja, men vi får se vad det blir. Eller hur? Ja, vi vet inte riktigt än. Nej, Men någonting men är det. har ni bra tips? Alltså, köp dem. Ja, verkligen. Det behöver vi. Okej, då kör vi nästa. Ska ni sälja det gula huset vid vattnet när det nya huset är klart? Ja, vore inte det riktigt nice? Någon som vill köpa det? 10 millar. Ganska snabb affär. Nej, men för er som inte vet det då, så är ju det här gula huset vi bor i nu inte vårt. Nej. Nej. Så det vore konstigt om vi sålde det. Ja, och hade det varit vårt så hade vi bott kvar här. Ja. Så känner jag. Alltså så nice är det ju här. Det är verkligen det. Ja, jag älskar det huset. Renovera upp lite. Jag hade velat flytta kök. Alltså jag hade velat gjort jättemycket, men jag tror inte att man får göra så mycket här. Det är ju det. Invändigt tror jag får göra ganska Ja, är det mycket. så? Ja, men hyfsat mycket. Tror jag. Ja, då hade man ju velat ha öppet. För förr i tiden, det är ju så lite som det här huset där. Då körde man ju liksom köket så off man kan. För att det är ju liksom tjänstefolk som är i köket. Precis, Vad jag jag lagar ju fattar mat hemma mest. Ja, tjänstefolk som är i köket. Nej men det var ju så. Ja. Så att man själv kunde sitta och typ, inte se det. Men så funkar det ju inte längre. Nej. Nu vill man vara mitt i köket. Så som vi bygger. Ja, men exakt. Ja. Vi är så jävla moderna. Ja, det är liksom en del av huset. Okej, fan Jens, jag trodde det var förbjudet för dig att ha skägg. Ja. Det är det inte. Jo. Nej. Jo.
Enligt mig. Ja. Men alltså så fort du hade rakat dig förra gången så ångrade du dig så mycket. Ja, visst. Ja, men jag såg ju det på, du mådde verkligen psykiskt dåligt av att ta visst. bort det där skägget. Men då är det ju så att jag mår ju psykiskt dåligt av att se dig med det här skägget. Ja. Så att vi får ju liksom... Hur ska vi lösa det? Nej, jag vet inte. Nej. Men... Jag rakar mig när huset är klart. Nej, okej. Okej, hur stort kommer huset att bli? 285 blir det ju. Boan. Ja, den här Fasiken. Ja. Som inte på bordet. Boan måste återkomma. Jag skulle kolla upp det. Det är så mycket siffror i mitt huvud. Nej, men så här, du kan ju bara tänka. Det är ju 285. Ja. Och sen så är plattan 100. Så garaget och det blir 100. Då är det ju 185. Typ. Men varför typ? Ja, men jag skickar upp den korrekta siffran här. Ja. Okej, då är den här. Där. Hur tänker ni med smarta hembiten? Nu är det igen då, lite samma. Men blir det en kaffekokare som kan aktiveras från sängen? Kommer ni ha en kamera i kylskåpet som ni kan aktivera remote i matbutiken? Ja. Och vad betyder det? Alltså det innebär ju i princip då, som jag förstår det. Det är att du kan vara i matbutiken, du kopplar upp till ditt kylskåp och då ser du en kamera in i kylen så här. Saknar jag mjölk idag? Eller har vi mjölk hemma? Det är ju helt fantastiskt. Ja. Det ska vi 100% ha. Det ska vi tydligen ha. 100%. Ja. Men vart sitter den då? Kan man se hela kylen eller kan man ändra den så här? Ja, du kan du ställa in den. Ja, för det är ju lite jobbigt om man typ så här har massa burkar så ser man inte bakom. Har man liksom så här flyttat till kameran. Nej, men då har du en liten arm som går ut. Det hade varit jättehäftigt. Alltså jag skulle vilja sitta och prata med någon som alltså så här, smarta hemlösningsexpert. Ja. Nu är ju han som ska hjälpa oss, alltså elektrikern som ska hjälpa oss med just designen. Han är ju expert på kanske de bitarna. Jag har inte frågat honom hur duktig han är på det. Liksom. Han bör ju vara grym. Ja, men någon gud. annan, alltså finns det någon professor där ute? Ja, och alla grejer man kan ha. För det är så mycket nya grejer man kan ha. Ja. Alltså som jag inte vet om. Det här med kylen hade jag ingen aning om. Nej. Och typ kaffekokaren, det är ju ett genidrag. Om jag bara kan gå in på appen så här, en kaffe. Och så kommer jag upp och ser den klar. Det är ju fantastiskt. Okej, och nu en fråga som jag precis fick då. Nu får vi se om du kan svara på den. Okej. Så där Fick på du den rakan. nu? Ja. All right. Okej. En fråga ni skulle kunna ta upp är vad det kostar att lägga ett tak med solceller på ett sånt hus ni var och hälsade på i det här avsnittet. Alltså förra veckans avsnitt. All right. Alltså ett ganska normalt stort hus. Vi säger ett normalt hus. Ja. Ungefär, har du någon prisbild där? Eller spelar det roll? Är det saker som väger in? Eller? Ja, men det är väldigt svårt att säga och vi går faktiskt inte ut på Sunroof med vad vi har för priser, för varje hus är så jäkla unikt. Och det tillkommer alltid, eller aldrig, extra saker, extra plåtarbeten eller liknande. Så då är det tråkigt om vi säger ett pris och så hör någon av sig och så blir det ett helt annat för att de har ett annat tak. En till ventilation, en till skorsten och så adderar saker hela tiden. Och den här kunden som Jimmy som vi träffade, han kanske hade köpt till stuprör och hängrännor och massa saker. Så det blir verkligen, hör du av dig till Sunroof så skräddarsyr de en offert till dig. Då, som, och att få en offert från Sunroof, är det gratis då eller? det är gratis. Ja, ni ser. Exakt. Så då kan man göra det om man undrar då. Ja, men det är mycket bättre. Och då får man en hel genomgång egentligen på hur Sunroofet funkar och hur man ska tänka. Snyggt. Fick vi in det också. Riktigt bra. Då är vi klara. Har du haft en bra vecka, Mikis? Ja. Du då? Ja, jag har haft en väldigt bra vecka tycker jag. Det händer mycket. Det är kul med husbygget. Ja. Jag hoppas ni har det bra också. Ja, och jag skulle ju vilja... Raka mitt skägg. Ja, det vill jag absolut. Men sen så skulle jag också vilja att vi filmar in ett hus snart. Alltså någon sån här house tour. För det var ganska länge sedan vi körde i ett nybyggt hus. Jag känner att jag behöver lite mer inspiration. Nej, men att vi liksom... Alltså har ni något hus? Alltså ni vet någon som har byggt nytt hus och det är klart och så här. Någon som inte kvalar in till Grand Design eller Husdrömmar. Exakt, då kommer vi. Och sen så skulle jag också vilja ha... Ja, men jag skulle också vilja ha ett hus där vi kanske kan se olika tomtlösningar. Alltså ha ett hus som är, vad heter det som vi har hus? I suterräng. Ja. Det skulle ju vara asnice att hitta något sånt hus där de är klara. Typ att se vad de har gjort med trädgården och så här. Lite så. Faktiskt. Så vi kan få lite inspiration. För det är just där vi kör fast lite. Eller? Ja. Det gör vi. Jag tycker Pinterest är ju bra. Ja. Men i vissa delar så här, ja men då hittar jag den här lösningen. Och jag hittar inte den lösningen som alltså bara kostar liksom. Nej, alltså jag gillar inte Pinterest så mycket. Jag tycker det är roligare att se live och prata med någon som har gjort det, hur man har tänkt. Alltså det tycker jag är roligare. Så att vi söker efter det. Så har ni någon, eller om ni har ett sånt hus, så skicka till oss. Det vore ju fantastiskt. Så kommer vi. Ja. Hörni, ha en fortsatt bra vecka. Sköt om er. Hej då.
Hej då.